Rögle åker på en stor förlust här på hemmaisen när gästande Linköping vinner med 6-2. Och det var ett Rögle som skapade rätt så mycket chanser genom hela matchen, men som hade problem i egen zon när Linköping tog sig upp. Backen Erlend Lesund, han säger så här direkt efter matchen och vad han anser måste bli bättre till derbyt på lördag. Såklart så är det, ja, det är jobbigt att torska på hemmaplan på det sättet vi gör idag. Så det är vi inte nöjda med, men vi får lära oss det vi gör fel och göra det bättre nästa match. Linköping gör ju flera av sina mål från slottet. Många ser likadana ut nästan. Vad är det ni misslyckas med där idag? Jag tycker det är ganska tydligt att vi gör för många personliga fel som gör att vi hamnar i obalans i försvarsspelet och vi är liksom inte beredda på vad som händer där och då står de öppna och så är de effektiva också. Men det är lite våra personliga misstag som leder till att de får öppna lägen där. Det är mitt i säsongen, en match mot Linköping hemma, lite serielunk klass kan man säga. Så är det lätt att hamna i den känslan inför match? Ja, kanske, men vi är alla proffs. Det är en utmaning alla lag har, men tycker inte det är någon ursäkt. Vi spelar på hemmaplan om det är en torsdag, lördag eller tisdag. Det ska inte spela någon roll. Så det måste vi lära oss av och kanske vara lite mer skärpta med pucken och få bort de här personliga misstagen som leder till mål. Ni skapar ju väldigt mycket framåt ändå, trots bara två gjorda mål. Kan ni någonstans ta med er det som en positiv grej inför derbyt på lördag? Ja, absolut. Vi har flera lägen som vi borde göra mer mål på. Så vi borde göra flera än två mål, men samtidigt så kan vi inte släppa in sex puckar på hemmaplan. Men absolut, vi måste ta med oss det offensiva spelet som vi har ändå. Jag vet inte, vi har väl 3-4 i ribban eller på stolpen. Så det är lite studsar här och där, men det ligger på oss. Så det tar vi med oss till lördag. Ja. Skönt att det kommer derby nu direkt kanske. Ja, det är perfekt. Det är alltid kul med derby, speciellt hemma här, så det blir skitkul.